hjärtligt välkomna till kvällens avsnitt av Borttappad. Det är jag som är Asse Haro. Med oss i kvällens program har vi även vår expertkommentator Leif MVG Persson. Vi kommer inleda kvällens program med att berätta om det sorgliga försvinnandet av det italienska power metal bandet Masters of the Dragon Slayer's Fire with Swords and Daggers. De skulle ha varit på sitt hotellrum igår morse, men fanns ej att finna. Familjen från Bänkpress äger Bänkpress stuteri. I vanliga fall finns cirka 2000 hästar på gården. Men igår morse när Max Bänkpress kom till stallet fanns där inte en hästkrake. Enligt en tidig utredning är svenska terroristföreningen STF med största sannolikhet inblandad. Med vittnens hjälp har en gärningsmannaprofil utformats. Om ni känner igen mannen på bilden vill vi att ni ringer in och tipsar. Har jag ett samtal på linje 3? Ja, det är alltså Haro på upphittad. Oh my god, jag är på bandet! Jag har mig själv! Oh my god, jag vill inte ringa på mig. Fjortis. Och där bröts mottagningen. Aj, aj. Har jag ett samtal på linje 3? Ja, det är alltså Haro på borttappad. Du har alltså identifierat honom. Vill vi köra en bild till? Ja, vi är positivt. Positivt. Vi har alltså hittat någon som kan identifiera vår bild. Siv, har vi några uppgifter så vi kan hitta honom? Ja, vi kan ha en mobiltelefon. Får jag numret? Ja, det är 0733. 0733. 33224. Så, jag har spårat honom. Vad spårat? Helvete, det tror jag aldrig. Ett ögonblick bara, jag ska kolla här. Så han befinner sig i Ryd, Ansättersgatan 11. Numret användes för 10 minuter sedan. Det är inte sant. Ja, tja, är det infallsledaren? Ja, det är alltså Haro. Jag har dynamitgrej till dig. Det här kommer bli ett scoop. Shut
Dickman man, jag är sukarie. Moji Dylan, jag är sukarie. Iri Dickman, jag är sukarie.